Nästa. Grafen till höger visar funktionen y lika med 3x minus x upphöjt till 2. Bestäm funktionens nollställen. Så har vi a där. Så x av 1 och sen x av 2. Ser jag att det finns. Så den här är det första nollställen, alltså 0. Och den andra är 3. Okej. Lös ekvationen. B där. Lös ekvationen. 3x minus x upphöjt till 2 är lika med 0. Så 3x minus x upphöjt till 2 är lika med 0. Det finns två sätt ni kan göra. I kapitel 2 så har vi gemensam faktor är x. Så har vi 3 minus x är lika med 0. Så har vi här nu då x1 är lika med 0. Och sen har vi 3 minus x är lika med 0. Plus x där plus x så har vi x. Så 2 är lika med, den här är 0, lika med 3. Okej, det kan ni göra på det sättet. Kan ni inte den så använder ni PK-formel. Så om vi gör ordning på den här nu då så har vi minus x upphöjt till 2 plus 3x är lika med 0. Jag vill inte ha negativ, så multiplicerar jag alla med negativ. Så får jag x upphöjt till 2 minus 3x är lika med 0. Så ser jag att jag har negativ 3 som är pi. Negativ 3. Så har jag symmetrilinjen är x är lika med. Nej. Funktionens nollställe skulle vi göra. Nej, jag säger nollställe. Okej, okay, så har vi x är lika med negativ 3. Negativ där också. Genom 2 plus minus roten ur. Så får vi negativ 3 genom 2 och upphöjt till 2. Minus 0. Det finns ingen. Så har vi, om vi fortsätter här nere så har vi x är lika med 1,5 plus minus. Har vi den här och den där, de tar varandra. Så har vi, vi gör så här. Det är fel nu. Det är fel för mig att göra så. Men om vi tittar på den här. Vi skriver jag här. 9 upphöjt till. 3 upphöjt till 2 är 9. Och sen 4 där. Så har vi 1,5 plus minus. Roten ur 9 är 3. Roten ur 4 är 2. Det skillnaden där är jag har negativ där. Det är därför jag vill inte göra på det sättet. Så har vi. X av 1 kan vara 1,5 minus 1,5. Så får vi 0. X av 2 är 1,5 plus 1,5. Är lika med 3. Samma sak som vi har fått här innan. Så det är två olika sätt.